Välkomna att studera hållbara energilösningar och solenergi. I den här avslutande videon tittar vi på verkningsgraden för olika solcellstekniker. Här tittar vi på solcellernas maximala verkningsgrader och utvecklingen av solceller. I tabellen som visas i figuren anges verkningsgraden för olika solcellstyper så att med grått anges den teoretiskt maximala verkningsgraden och med rött anges den maximala verkningsgraden man uppnått i labbmiljö och till sist med gult anges maximal verkningsgrad för massproducerade solpaneler. Tabellen är några år gammal, så de angivna värdena är i själva verket något högre i dagens läge. Men tabellen ger en bra överblick över hur långt den massproducerade solcellen befinner sig från det teoretiskt maximala värdet. I labbförhållanden är solceller som testas ofta mycket små till ytan, och det är en av förklaringarna till att verkningsgraden är högre än i massproducerade paneler. Dessutom sker försök vid optimala förhållanden som vanligtvis inte uppnås i praktiska tillämpningar. Gemensamt för alla solcellstekniker i dagens läge är att den massproducerade versionens verkningsgrad ligger långt efter den teoretiskt maximala verkningsgraden. Och det här innebär ju att framtida utveckling av solcellstekniken kommer att göra solel ännu mer attraktivt som en energiform när man så småningom närmar sig det där teoretiska maximivärdet. Nåja, nu har vi kommit fram till den sista grafen och här visas maximal verkningsgrad för olika solcellstekniker. Och det här är sådana tekniker som har utvecklats i forsknings- eller laboratoriemiljö. Man har tillgång till data från 1975 för de äldsta teknikernas del och under tidens gång har en hel del nya tekniker sett dagens ljus. Bland annat uppgången för förnybar energi under 2000-talet har gett upphov till många nya solcellstekniker. Och de här har hjälpt till att öka intresse också för befintliga tekniker. Och därmed har utveckling skett som hjälpt till att höja verkningsgraden för all solteknik. Förhoppningsvis fortsätter den här trenden med allt högre verkningsgrad för såväl beprövade som nya solcellstekniker.